mick. Hallå, hallå. Hej allihopa! Hej! Grymt att se så många här. Det är jätteroligt. Vi har så mycket bra framför oss här. Nu ska jag presentera nästa band. Vilket är en ung duo. Som vi faktiskt browsade runt och hittade på YouTube separat och bara shit, de här killarna har någonting. Undrar vad som händer om vi sätter ihop dem. Och det gjorde vi och det tyckte vi blev jättebra. Så det kommer vi fortsätta arbeta med. De har släppt en massa covers på YouTube till att börja med. Och en cover av Waves på iTunes och Spotify genom oss. Och den ska de också spela idag. Jonas och Anton under namnet Ja. En stor applåd. Okej, det är jag som är Anton. Och det är jag som är Jonas. Och vi hade börjat tänka att spela Waves för er. Pulling against the stream.